Då står vi här med Emil Jansson som har valt att förlänga sitt kontrakt med Dalen 2 år. Hur känns det? Det känns jättebra. Vad är det som gör att du väljer att stanna kvar 2 år till i Dalen? Dels för att vi har ett ganska ungt lag, så jag tror att vi kommer utvecklas väldigt mycket när det är många som stannar kvar till nästa säsong. Dessutom så vill jag ju sluta på, liksom inte avsluta med en skada. Så jag vill ju fortsätta och känna att jag har ju mer att ge. Mm. På tal om skadan då, hur går det med rehaben? Det går jättebra. Jag kommer förhoppningsvis få börja springa snart igen. Så att då får man köra på för fullt på sommarträningen. Mm. Det låter bra det. Vad tror du om årets Dalarna? Du sa att det är lite nya spelare. Vad tror du om laget i år? Det känns ändå som smarta värvningar. De fyller ut truppen på ett bra sätt och kompletterar det vi har. Och det ska bli kul att fokusera lite mer på anfallsspelet. För vi har ju riktigt bra försvar. Det tror jag kommer bli bra. Tackar vi så mycket för det. Lycka till. Tack så mycket.